Sorry guys, jag ska bara slappa lite. Sorry, det här klarar jag inte att höra på. Beklagar. Det kommer jag ihåg den här. Nej, nej, nej. Det här då? Försöka. Jo. Nej, okej, okej, okej. Nok är nok. Jesus. Ja, det är det. Kan du ta på något annat? Nej, det är ju radio. Det är ju som bestämmer. Jag ska inte blanda mig. Jag får det du finner på, alltså. Together we can make it to the end. Mentorene varmer opp til The Voice. Starter 30. august på TV 2.